då river vi av uppgift nummer 4 här med. Och den lyder. Patrik ska handla lösviktsgodis. Han tänker köpa 5 hekto godis och har 30 kronor att handla för. I godisaffären finns 2 olika priser på lösviktsgodis. Det dyra godiset kostar 8 kronor hektot och det billigare kostar 5 kronor hektot. Patrik frågar sig, hur många hekton ska han köpa av de 2 godissorterna för att det ska kosta just 30 kronor? Så han får så mycket godis som möjligt. Ställ upp ett ekvationssystem vars lösning ger Patrik svar på sin fråga. Vad vet vi? Jo, han ska ha 5 hekto godis. Och vi vet även att han har 30 kronor. Och då får vi väl helt enkelt säga, vi undrar hur många hekto billigt och hur många hekto dyrt godis ska han köpa. Så vi säger att x är antal hekto dyrt eller billigt. Vi kör billigt godis. Och att y är antal hekto dyrt godis. Så, vad vet vi då? Jo, vi vet ju att x plus y, antal hekto billigt godis plus antal hekto dyrt godis, ska ju bli 5 hekto godis. Det är så mycket han ska köpa. Men vi vet ju också hur mycket pengar han har. Och hur mycket det billiga godiset kostar är ju 5 kronor, va? 5 kronor per hekto. Gånger så många hekton han faktiskt köper. Det här är alltså kostnaden för det billiga godiset. Lägger vi till kostnaden för det dyra godiset, så är det ju vad det kostar per hekto, det vill säga 8 kronor hektot, gånger så många hekton han köper, det vill säga y. Och sammanlagt kostnaden för det billiga plus det dyra, det ska ju bli 30 kronor. Och här, eftersom vi vet att x och y ska vara samma i båda dessa, så har vi faktiskt ställt upp ekvationssystemet. Så här har vi ett ekvationssystem för hur mycket godis av varje sort han ska köpa.